Lärande, motivation och kreativitet går som en röd tråd genom många av de projekt som Stena-stiftelsen ger stöd. Något som blir tydligt i Berättarministeriets arbete med ungdomar. Välkomna till Berättarministeriet. Berättarministeriet arbetar med storytelling som pedagogisk metod. Så det här är ett fiktivt bokförlag som eleverna bjuds in till för att hjälpa medarbetarna som har tappat sin fantasi. Det är därför vi har bjudit in de här barnen, för de har massor med fantasi. Vi stöttar lärare i de socioekonomiskt mest utsatta skolorna så att fler barn kan lämna grundskolan med behörighet. Här är alla våra volontärer i Göteborg. Vår verksamhet är helt beroende av att det finns många närvarande vuxna som ser och lyssnar till varje barn. De har nästan krypit under stolarna när de kommer från början och sen plötsligt så reser de sig som en blomma rakt ut och så berättar de blommande och är alldeles lyckliga och vet inte hur glada de ska vara och hur många kramar de ska ge oss när de går härifrån. En annan satsning för att stärka delaktigheten i samhället är satsningen på ny forskning om barns och ungas livsvillkor. Stena gick ut med en utannonsering och sa att vi har ett stort summa pengar som vi menar ska användas för att skapa bättre villkor för unga människor i förorten. För vi vet att där finns det stora svårigheter för ungdomarna att erövra betyg som gör att de kan ta sig vidare in i samhället. Och då ville Stena bidra med att se till att det kom forskning om detta som skulle kunna möjliggöra någon form av förändring. Att belysa de villkor och den situation som råder just nu för unga, det är ju någonting som kommer att påverka flera generationer framöver också. Och särskilt när man jobbar med skolfrågor för att skolan är så central plats i samhället. Verksamheten Förebilderna arbetar framgångsrikt med att stärka ungdomars delaktighet och möjligheter att forma sin framtid. Just nu så kör vi ett av våra Generation F-program som är ett utbildningsprogram för gymnasieskolan framförallt. Där vi vill jobba med olika entreprenöriella metoder för att öka ungas delaktighet. Och det gör vi genom att de får påverka samhället med olika projekt som utgår från de globala målen. Vi vill ju lyfta ut det till verkligheten. Projekten de gör, det är verklighet, det är ut i samhället, det är ut och träffa folk och göra förändring på riktigt. Vi tror att för att göra det så måste ungdomar själva få känna vad de kan klara av att göra. Istället för att man bara säger åt dem att de är kompetenta och kapabla så är det dags att få känna det på riktigt och få erfarenheter som visar på att det faktiskt går. När den här dagen kom och vi ska presentera vår presentation, alltså den här var bästa dag i mitt liv. Och så gick jag till min familj och sa, jag gjorde det. Jag klarade det. Jag tror på mig själv mer än vad jag gjorde innan.